Här är det. Här ska öppna. Öppna så är det läst. Så fast efter det. Så har du det han flyger då det är under. Har du från här. Ska vi så börjar så spelar vi. Så börjar här läsa det. Jag fick de läsa det. Så vi datter och i mättnar oss under fogla för till sista distan i kväll. Vi har finalerna i Eimanslag Chamonon. Och vi måste säga att det är två spelare i toppform. Vi har verande förra mästaren Remi Gordelke. Vi möter Peter Thomsen som samlar sig för Shea Kappingar och Vetur ända i översta sticklistan. Nästa år. Samman vi HD att han för Suiman Jamar. Och någonting. Ja. Ja. Tog han visst nog i sista kappingen. Ja. Plats från någon, ja. Ja. Men han vann med det. Ja. Teller. Ja. Han vann också grejt. Han vann visst nog 4-1. Ja. Peter spelade ju väl. Han spelade väl han vet faktiskt. Ja. Det är ju inte väldigt helt i toppen nu vet du, men han är rutina. Verande förra mästaren. Ja, han hever det här. Ja, han hever detta. Han lever mitt i världen i presenten. Det är så sant 8 marsor kan det ju fyra stötter och axlar. Här han finns det. Ja. Det var särsta högre arm det är. Han säger väl nu när han har stora stötter. Du finns ju bättre vi än Neon. Remi är han är och han har ju gjort det där och han dår det där. Öjliga väl, men jag hade ganska att det är ganska första fyra att han inte är stor favorit, jag vet inte det. Nej, jag vill säga att det är en öppen distor. Ja. Alltså jag tycker alla Peter kan spela vion. Det är Neckor som har vunnit. Ja. Och Remi Fjör kanske så att vi där kommer Remi i en final och så vann han nästan alla. Jag hade inte vidare helt så grejer att han men hända det. Nej, men han är bättre. Mot inte han har. Ja, det är han nämligen. Peter var ganska bättre i början jag vet så. Ja. Men att det är två man som spelar samman i doppel. Ja. Spelat här. Tar känner någon annan ut och in. Tar spela samma lika finns det där spela doppel samman. Tar träna samman. Ja, vänja samman dagliga, ja. Ja. Ice bara för själva årfällan. Ja. Och länk träningsskål samman så vart jag vill skilt där. Ja. Så tar då förnämma på annan. Ja, tar förnämma på annan. Tar kunde skulle Ice spela spela upp chock och avska på annan. Och avska på annan visst här kommer här till. Ja. Det börjar som i ödlen och distan vill jag säga det är Olux Salia speklet. Ja. Men nu ja.
så att vi det ganska på kött. Vi manglar stadigt att först under forsaren vid dig. Det vill nästan vara plåsligt haft den här helt kvällt av Ash. Ja, vi då se att det vi har haft under forsaren för det men att vi omgång släppa så kör nu. Det vill jag undra mig öjligt alltså. Ja. Helt säkert. Det hade Peter, han börjar så såna väl. Höjre från början med. Ja. Det var alltså inte det är dödning. Ja. Så då han är väl att han kör fram och kör på hästen. Peter har helt inte haft så latt. Vi vill säga Peter inte haft en lattan vet du från andra. Han har vunnit 4-1 mot Bergkorn, han har vunnit 4-2 mot Boa som bara är stabil spelare. Absolut. Och så har han att vunnit 4-1 mot där. Ja. Och så har han vunnit hela. Så den här passen av den här kvarsten här Ja. vi är 16 bästa. Boye och Peter och jag och Nils. Ja. Det var en tung Ja, väver det var tung väver. Han har nog haft en tingu i Remi. Vi snackade om det han som kommer på köra han. Ja. Han som kommer på köra, han är fortsätta, ja. Ja, absolut. Ska han alltså ta till för det blir klar. Backt på med. Det är inte omöjligt så det med kontroll släck. Nej. Nej. Han får trippeln. Bom. Han får två. Ja, jag kan nu. Och kastar han på och Lucas Gentien och kan han spruga sig ner som helst. Hugg väck och allt. Ja. Ja, det kan spela till 0 för dig som inte vann i den där. Han får negg. Ja, det ska jag. Peter Fär tror jag på eller till dubblåtta. Tar Iran och skall täcka. Ja, det gör han. Nej. Att det Först resten. Så räcker han. Oj, ja. Och troppen vi hatten kommer fram till sen att det sätter sig låg Ja, här. nu tror på vi haft någon. Jo, Remi, nej Peter. Jag kör den nervös att hoppa. Nej. Är det en mäver man inte ska göra ordentliga chanser till så är det Remi. Gärna lucka som man färdig chans som man tror. Annars gör han. Nej, tar det. Ja, vi är uppe jag kör inte på den långt ja. Det är kört ja. Toppgira en. Det är ner men det är färdig inte oj. Hässen så utlaverar. Han rakte oj hin på illen och fick han. Han rakte oj hin på illen annars är han inte färdig ojast ner. Men så vi lukkar runt där dubbeltisten av att så alltid det var lite stolt så chatta då. Det var här på. Så snäckte jag. Det för där på. Ja, sen så att du så att det var livor. Ja. Men vi tar den i. Ja. Det var verkligt så. Ja, Så det var störst. det var det. Det var tutning för det. Ska sälja han säger. Ja. Spännande. Chatta. Ja, alltså jag har inte haft ett särskilt gott kappingar vet. Han är en äggligt kappingar i fjorden han har haft det vet. Han är ju lika som två väsen nu. Haft andra ting Ja, fokusera på. jo, det är rätt. Det är trubbelt att kipa 4 och att spela. Ja. Och jag var fokus på. Akkurat. Peter skorar att de är nu. Ja. Kvar det center. Här är ja. Men det är förstått att säga nökersätt Som boys bara. Ner om 15 pilar och så. Ja. Det är alltid gjort det där så. Så man vet att det är där dagliga. Jag gör det här som boy vanligt. Ja, vanligt ja. Särskilt att de spelar mot Burnor kanske. Ja, det kunde gått. Ett lämna höga lutching som det är. Ja, det är så gott. Han är vi. Nu John. Ingen nu. Det får han inte. Så fer han och ett trippel.
För det är nu 8-4 han till trippeln. Det gänga vi Det är dubbelt nu igen. Nej. Nej. Det ger han inte en final. När man nu så här chatland också. Det vi släpper så pröva det vidare så han vet att släpper rätt. Ja, han spalt sig inte mer ner nå. Målfjärs det är inte en sån nem Luchi. Nej, det är det inte. Ja, för nej var en gröna boll ren boll där och ni kör. Ja, allra helst. Så får han upp i Ajan och så topp. Ja. Inte helt ner. Det är mig för Eisen första trippeln, det får det så som han gör näka. Heldrich. Han prövar här dubbeln, han fick han. Han fick han. Han gjorde det. Ja, nu hade Bayer standa fjärde, ja. Nu pressar Peter. Ja, där standa Bayer fjärde. Nu spåren kvar för. Det är lucka väl väl Peter. Han är där. Peter. Remi kan gott få problem med sin kommer att som tror nog. Ja. Jag vet inte vad det avskande här det är riktigt läsa något. Och det är väl helt för ny och klart som ett land Gailas show upp det vi kan klara Gailas show upp så får han spela väl. Ja, det kräver kanske att han får och fortsätta lockar så. Ja, att och en akkulkast ändrar. Att akkulkast ändrar, ja. Så att bara vi har mindre öde när kommer show. Van Gerven alltså. Det är ju klart han kan spela det inte illa. Inte akkurat förstånd. Nej. Men så är det ett annat som bara tänder han. Boom, så är han där. Så är det just det med eller lägger ofta mest till. Han ger ett annat och vänta och så är han bara alltså. För det är lite bröll och så är han där. Pura tänder rätt. Ja, så bröllen gör det. Absolut. Då är han vaknar. Ja, han gör det bevisst. Ja. För att tända sig så. Ja. Och kanske också samma spelare. Han är inte han vet som ja, som mycket när jag sa då och ta vet man ja. Men alltså är blues så är ju rätt till det vet väl han gör. Men onkel som kanske inte kör spalt. Mot någon i Atlant så blir man kanske center. Tack. Jo, han vaknar nu. Ja, det är som man kan vi först skjuta Remi att han tänder om att han stilla sig öliga klaran beina vi in i släpp sista bollen. Ja, han är jävla shot. För fram till vi beina vi. Tar han faktiskt rätt. Ja. Nu får han trippeln allt in. Kan nog ja. Ja. Det heter sättet förra störst. Han vi sen tar på detta sättet så Nej, det gör inte. Så är han loskad väck. Ja, det måste. German att här. Gerard och Bröll. Det var det linje ut där. Det är ganska äst farligt. Ja, det måste. Ja. Men där skorar Boy väl nu. Ja, nu är fler spelarna lite. Ja, det är det. Få en trippel i nästa. Ja. Nästa. Remi är rätt och ett stabilt kast. Det är bra. Textbook. Ja. Kast. Ja.
Peter maximalt utnyttja 2 poäng, ja. Men du sitter att tattar så trippen på wow. Det vi för så att det kostar det ut du räcker ruina. Ja. Han är resten sån en tjocka bullar där sån ballon för Ja, på. ja. Det händer ofta med en bull. Så det spärrar nästan samma ställe på där. Händer fler. Därför han kastar 100 och vi manglar 25 tror jag. Här också han. Han är ju skott också. Men ska för att dra sig så ständer ja 25 tror jag. Han är ganska lugg glad har vet inte. Ja, det är ordla skarp. Inte ordla. Ska ge vad det sjön chansen för att få en hur nu. Ska man inte. Nu får han sätta boll. Att det kunde jag istället för boll sista boll igen. Ja, nämligen. Ja nu. Får utan nu. Nej. Nej. Det är faktiskt nog så nöjd jag vet inte om det får så. Det är nog så längt. Ja, det känns ju vart ja. För han efter förra nöjjan här. Ja, det var mer vet jag. Jag var inte säker på Peter det. Skiljer han tar mig så väl. Han ganska förspänt han är skott också där. Ska man köra en fasta rutin och vi sån ton som 108 är för alltid efter förra för nu känner det för alltid efter 20 eller. Jo, gärna. Det hade man ska då. Flest spelare här. Ta bitch du väl in och i du bitch det väl in och i en rutin och eller tränar hela till att det är normalt alltså. Helt säkert. Och då tränar rytmen alltså för skiften i mitten. Det är alltid jag lukar så viktigt alltså som man tränar på det. Ja, då vänner vi skifta från sig ja, nämligen. 20 där vänner vi skifta från trippel touch till double 16. Här har vi bara massa logiker och Remi tog att rätta. Han har bollen till Peter ganska tidigt. Han fick chansen. Ja. Ja, han spaltade sig av i en möjlighet i alla fall. Skulle jag här. Om det har varit här som gör det här vet jag inte. Nej, det var inte helt. Men ofta visst du som spelar charge annan spelare ger en sån fel. Ja. Så tar också då. Okej, är det själva skarpt eller kvar? Det är en fokus eller ja. Så vet man att man häver han också där man nämligen avskär han på formatet. Själva visst en spelare som du kanske var player så inte ger. Nu är det gångbart. Ja. Har bara lagt ut. Nu räcker där tar er och tattar trippeln och räcker trippeln bättre. Nu är vi där. Ja, nu skorar Bayern högt. Alltså, om jag tar det kroppar sig på mål fjärst nu. Ja, det är som vi vill. Ja, det är som vi vill så. Det är minst det räcker skjuta alla då nog få tripplar i flest kost någon. Ska han göra det här? Så det där. Ja, fan jakt. Körde det smart. Nej, men Peter ska stadig ha kast i runda för bara få natt. Ska gärna ha vunnit gör. Ja. Det var ett gott skift. Nu var det natt här du snackade om det viktiga för att sista på en tror. Ja, här talade han inte. Han hade pression, han är bara ja. Just det att han vill, just det att han vill. Remi har utlägg ett sätt så han vill gärna vinna ett sätt. Ja. Helt säkert. Vita mot Peter att ta skalan halta. Ja. Halta så kast. Helt säkert. Nu är Remi så kom det till alla han är en rymlig redan chans att lucka där. Peter ska struja spel för komma ner till alla så man kan lucka. Jag vet inte om man också säger. Det blir till med att det inte är ideellt till. Nej, att det är tomt till. Ja. Inte för hela vägen. Remi för lokal handa vägen nästa. Ja, han får inte boll. Kastar en boll i chans rätt. Ja. Det är inte vant här, men okej. Annars är han kastar han beina vägen. Ja, det är mål. Ja. Ja, hon tror så inte om målet, men det är inte den logiken. Nej, det är det inte. Det är bara som dama då hon nu inte. Nick, kom här där. Nu är det vi vunnit truset direkt. Nu är det att lära som var i doppelfinalen i Janne. Att vi kommer 8-2-0 och så för att rum. Och vi tar serien i spelar sett under 20 på där vi tror ju sett. Ja, vi tror sett direkt. Vi kör och fokuserar på det där. Jag tänker gå fast. Här så vill skora på väl. Det ska ju undra mig att det var så mycket lågt. I alla fall 2 senast. Jag vet inte. Nej.
Medeltal kör Remi för på fjärs. Det är han spelar. Han spelar vanliga 5-6 fjärs med och såna att Ja. Då säger och Remi player alltså ju längre han kommer ju högre medeltal där. Ja. Han spelar sig upp och det blir det. Ja. Muchalfrush. Apropå att kan man göra den sista pullen tar man nu chans att locka. Så har stått lite där och det är kapping i Tyskland det här en är 104 efter. In är 104 rush. Det är David Pallet. Tvärda första tripplan i trippel 20. Vändrar så vi. Fair faktiskt nu. Och det upp och så och det peppade upp. Så hade alla för kastat boll. Kastar ni ju att vi vill ju. Två det där vi vill ju. Och han tappade sätt i lockar att han. Vi 107. Nej, men alltså han klarar inte lucka sätt ni ja. Duschkämt. Ja. Och det är nekver som boa, det som man ska all täcka. Ja. Så man hävrar, Ja. man signalerar att ett eller annat man gör det, att man är det så säker. Ja. Hette klar i bulten är en boll alltså att det är inte bättre än att vinna sätt. Nej. Det är faktiskt med att pröva det. Ja, nej, ja, det är Det är kanske här jag har så stöd tur rukt det men alltså det är faktiskt det som är pröva luckan då först. Kanske onkel vändning. Ja, för jag ändå i höstskotskapping. Ja. Men inte i FM-kapping. Boy fick en under upphittning i det så men alltså det är inte så med kapping eller och nu. Ja, neck var sen vi där. Ja, det är det. Det är det. Vi har haft onkel som om vi inte rush men vi har inte varit 104. Nej. Peter han har åter spalt sig ner och Ja, jag huxat här ja. ja. Det är ett litet center. Jag vet inte om Han huxar inte andra sista på in han ligger ner mot 104. Nej. Jag vill köra Jimmy Ferro om till den kan onka till det bara kör det. Nej, han tog väl han vann var så. Ja, okej. Ja. Och gör den nej. Just. Men här så är kanske så för fjamskara och ett lån de ser att han pressar kanske nu det är så allt ordentligt väl ser tror sett ni. Ja. Det är time sett man jag vill säga han det. Nu är Remi erfarenhetsmästare. Vi är erfarenhetsmästare. Vi repeterar kan vi erfarenhetsmästare. Det hade inte känner mer. Nej, han har tagit sån upp där. Ja. Han har vunnit nekvar kappen. Ja. Det kan man säga. Ja, men det är inte samma. Nej. Det är det som är Ja. Är matchar till. Ja. Så ska pulla det. Nej, gammal helt svårt att pulla det här. Men nu må Peter vinna. Det är det. Men nu är det med att utlägga. Kommer så på 5-2 så vänster chatt så bäst. Det kan inte sticka. Nej. Han lägger säkert ut. Och vi Ivar står ju om Remi. Hej då vi säger det att jag väntar det efter. Ja. Så kommer jag som tror. Ja. Han får nicka i slätcher. Nej. Kort 6 wear. Nu slätcher vi look at Hendra around. Nick Mara roll. Nej, han Nick Mara roller. Han är ju större utsving utan från Manchon som vi då ser krära kappen. Nej. Kanske man fokuserar. Ja, han då. Det kanske är snägga vi att det vet inte. Nu tappade det i kapitlarna och då han lägger ut i centralen här. Det nu vill han hetta sån där. Ja. Det kan gott vara att spela in att han det gör det. Jag rockar det gör. Ja. Han är inte böljer att stäcka slätche. Nej. Men tar en tar för att stäcka. Så ska du spela Oloksvalja. Ja. Han först finner så ut i det. Ja. Så ska du bara för att finna vi ska då få en ekvad att in. Ja. Så är inte nog att stanna tror jag så att han inte spelar. Nej man. Nej. Ja, nu är han talat där. Ja, och Remi ändrar sånt håll då. Ja. Jag vet inte hur så boost hade för mål så är men det gav stadigt där rätta. Ultra, det är väl Ja, det minst 6 på det och kanske nudge. 800 ja.
Nu får han 100 i Highland och mer och Spännande det statistik. är det att säga. Och det tar sig att det är då han är alltså det pressar Peter kast alla då. Ja. Han huxar alla i mål här typ. Ja, och tar på ström. Ja. Det gör det. Det är dränat. Ja, det gör. Han spelar säkert 20 och då på 16. Ja. När men inte nå där. 8-3 det är spänning för ett nytt chans för en nytt chans här. Ja, det är just men jag vet inte vad han gör. Jo, men han får bara omgången. Nu får han inte på sjön. Ska han typ Han ska typ 20 för att komma ner och höttan men för att stanna mot offense. vi må gå ju för det med lockar rätt här nu så vill det passa oss det i liv Det är torrfört så. då kommer Peter så tror jag. Han är där. Nu är det omätligt tungt jag vet. Nu är det omätligt tungt jag. Men det är inte alls stund för Remi Hetsia har vunnit. Då manglar ett sätt. Det är nästan i ögonblicket nu. Det är för Europa. Att det inte man lyfter vi armen och han känner sig Peter så väl. Han vet kanske att han häver han. Ja, han vet han häver han nu ja. Det har Peter lägger ut vid trust tills nog för höftan. Nej. Gott nog kan Peter utläsa nu men det går inte att jobba från helt. Nej, han lägger ut vid trust tills nog. Jag stod där alla vid det avskriva Peter. Nej, inte ordentligt, men han ska göra. Han ska innanför kvällens nästa kast. Tar skulle bara brödas för som vi nu för att det ska gå på i min natt. Ska se att han ska ha 30 tripplar. 100 och 104 så är det han kanske tidigare. Jag vet inte. Nej. En ska han så. Nu skiftar han så här. Ja, okej, det har sett det längt från Ivstad men han ska ta det. Det känner vi. Så hon är det bara att sätta sen. Remi kan gott missa fokus på det. Det viskar han sen. Ja, det kan han. Det är blues bit längre då det är rätt sagt att du kanst svinga fokus. Ja. Tackar ena trippen du ett lust. Ja. Jag klarar vant jag Remi klarar det ska upp igen natt igen. Illa två nu. Ja. Nej, jag hade Remi viska rävla näck mer. Ja. Han har haft invitation alla tog in. Roligt. Bäj spelmässigt och mentalt. Det var en tror jag. Jag hade det skulle till men det sättet. Ganska. Det blir 6 spelare, ja. Vad det så ja. Remi kommer inte ner till han kan locka. Han har 6 spelare så nu vet han till. Där han då ja. Super attack ja. Ja, vi kan nog. Okej, han det kanske nog kör Remi, ja. Jag vet inte. Det är bättre. Han lägger ut nu. Han vet kan jag kanske huxar av förnägg i man tänker att nu menar utlägg. Att det näck mer press och hästen sätter någon inte var ju annat. Ja. Press bara växer från hela. Så honom va. Ja, för Remi heter sätter så upp. Nu får han börja rusta. Ja, inte. Jag var där. Ja, du spassar ju det som att du lyssnar väl då. Du lyssnar väl då. Men Peter ska halta. Jag vet inte vad man kan. Nej, det där. Ja. Ska gärna straffa. Börja för han inte. Inte jag kan trippel ska Peter han trippel. Ja. Det han ska vinna tror det nästa. Han får det sätt i träck men Remi det är ringt. Ja. Det är det alltså. Det ringt så som han spelade i Janne. Ja. Men nu för Remi när Peter ska snitt upp mot 8 tror jag. Ja, och Remi ska förnya. Ja, han var om för 4 Janne. Och han färdig tripplan nu helt. Nej. Därför är Peter så hade Peter White är en kvarts kast som han inte skorar nog. Så ja. Det är Nu är det inte skiftat. Det så vi helt skönt att Jack väl. Så skiftar han inte. Nej, kan det. Ja. Så Peter nu kan tracka till. Ja. Det är pura jävla bak nu. Ja, Peter utlägg. Ja. Så han helt tror jag. Men ta först så färdigt ordentligt skor han för ju från. Ja. Det är väl nu. Kom här. Ja, nu fick han två. Att det blir ganska det som Jerusalem.
Det var ganska det Jerusalem, ja. Nu tog han 40 poäng till någon. Hvis Peter nu ikke kommer ner om 104, så blir det trubbelt. Blir det trubbelt. Det är stadigvæk. Det är matchspelare då är det mycket med dopplarna. Det är press. Ja, och som Christian är så det att sista sättet ofta trubblas men det är sist. Ja. Det tar ska allt just det trubblas att lucka. Du huxar de mer in. Ja. Han fick 26 och kommer ner 194. Peter är en trippel, två tripplar. Och ska han vänta så här, nu ska han också ska han för ett första. Trippel första, ett trippel latchan. Ja, han fick trippel första. Ja, tror jag nu är han knappt ut där. Det är mitt centrum. Ja, hon tror för det och lucka dit. Nej, och för 5. Snett och det är sin kopparat. Ja. Ja, Sjörland är. Ja, fick han. Ja, det är otroligt. Jag ska så lite till. Nu är det. Ja. Men nu är det andra måter. Nu växer pressen här snabbt. Det kan vara ganska veckan och låter Janne. Spalle frukt, ja. Ja, det måste bara vinna. Så vad väntar då? Det är såna dyst. Hon lägger väl ut. Ultra. Jag tycker för det men det var skor nu så var det så chatta bröder från. I 100 sekunder. Ja, det är mål. Han ska ha också tentas. Nu är det en sån Rinkos blir aldrig något så att. Ja, aldrig det. Peter Färjeplan här. Ja. Ja, jag är för svårt här det kunde vänta att. Jag vet var nog så. Ja. Men akkurat det här touchpunkten då vi såg där. Jag tar vänta då vax, ja. Så bara ja och vilka är. Ja. Folks får att lyssna där. Det ska så lite till. Det ska så lite till. Jag var 800 nu sekund. Ja. Så jag undrar check. Ja, nu går han. Ja. Och vad så det sätt vi stoppar så sätt. Hur pet så i mental irritation då? Det är nog. Alltså det är han inte nervös för det så det tycker jag inte på. Nej, det var sitt där. Så att det står kan det. Det var klart Ja, där. Peter. Vi ser att nu har kort 4 goda scorer nere. Det är det gott sätt. Ja. Ja, faktiskt nu blir syns av Peter. Han har 6 spelare till under 4. Tackla Ayran att vara nu. Nej. Nej. Nu trusch nu, va? Typ 15 eller så. Jag vet inte. Ja. Nej. Inne så här. 8-4 det på. Det på. Det är min längsta att han blir. Ja, 8-4 trim på den. Det är snära på kast. Det är Peter attack. Men så kör Remi, han är mer. Han har gått beina. Så är vi i sista och avgörande sätt nu åter i serven. Det är det allra flesta distancejocken där farnen helt ut det avgörande. Nu är spänning i luften. Det är lite pura jävla ja. Det är otroligt. Ja. Hata var trusch. Kaffe Peter nu som utlägg. Han ska ha en trippel. För jag tänker ja, för jag får. Det är läckt väck från trippeln. Han är nervös. Ja, nervös. Ja. Trusch. Men det är han som vill finna looking very well nice nervös att han ska så prova avgöra. Ja. Det som är det han stäger ju så ofta. Ja. Det kan ska gott för han. Ja. Och då är Peter är Ivis Petter. Han fick trippel här. Han fick trippel så sist på. Ja, det är viktigt för han. Han hänger där pura i andra. Nu får han i 1. Vi ska skifta det. Vi ska skifta ner och Arna den nästa på ner till att han ständer 4. Pekar in mot han kan bara räcka och i 1 alltså. Det är nu kan Peter färra på byggen en orden del. Ja,
det ska han göra. Røyner, han fokuserad, men det rikker bare ikke alltid å lukka. Det går att lägga en punter. Att det var snart. Det blir så det spännande. Ja, det blir öliga spännande nu alltså. Helt öliga spännande. Nu har vi det känns att alla bästa spelare så har stått att så har vi haft spänning och Atlant samla vi. Så mitt i är som det är gott spel för barn när han låter men pura ja. Ja, här var att en trippel. Kan vara viktigt det. Han vill gärna ha en annan. Han hever till att han kommer fram det går så han hever kasta om man som inte äger utlägg. Ja, det är så lokust. Ja. Ja, det kan det. Men det är med svärare. Det gör han. Nu hever det med till att han lokast. Nu ska alla häst ner 100 Peter. Gossi ner mot 20. Jag vet inte hur man släpper. 138 sen ända här till i snacka. Det är snacka vi ordet tänker på. Att den är 180 ja. Han stänger för spela att han sista bollen där. Ja. Kan så den nummer. Karan jag. Ja, pura. Ja. Okej. Nu kan han spela sin nya. De ser han för 8 av 5 nu. Ska det nu chans. Tvär nu chans enklare det att Ja, jag vet inte vad jag tar för honom i Johannes. Jag kan nog få han trippel. Vet han nu att han är rätt. Ja. Power 20. Dubbeltal. 42 efter. Till att bli färgmästare. Så vart vi vidare för första fyr. Det kan vara skilla gott att stega här. Det kan nästan vara skarpt av Vidovic. Väl millimeter från. Vi över 103 efter. Oha. Hatta var en grej så här. För isen trippeln där, Jens där. Han tar trippeln fick han. Ta dubbeltal. Oj, boy standardtal. Det är så jävla Detta blev vi tjänare. Hade vi nu haft här något annat så hade vi tro på. Känna hemma kommer checka en doppel där så vi sätter på här. Så hade vi tro på. Så var spårningen Hesmar sig att landa. Ja, det är med. Jag menar faktiskt att Peter är ända vid första tal och inte helt ovan igen. Men nu ständer Nego Abba. Ska han bara ta det. Det ständer Nego Abba man nu till att snacka. Pinna stilt. Han ser där. Vi har en färgmästare och i Eimansleitjen som mannen Peter Thomsen. En nutjan färgmästare. Och i Ötlunds Rimmergreinen har vi den nutjan färgmästare. Det var flott. Vi får Lycka likapingen som inte är nutjan. Ja, hon ändå vann likapingen. Annars trutjan nutjan färgmästare. Det blir en dryck med det här. Vi får ut i sista avgörande sätt och i de allra flesta distnon. Vi har finnit en färgmästare av 3. Eimansleitjen som mannen Peter Thomsen. Ja, det var flott. Her ur Mentna husnum i Fuglafyrir fær vi da takka fyrir det. Detta var FM i Dast.